Står du och ser mot korset, Johanna? Ja, korset är en sån tacksam bild för bön och meditation. Jag kan länge stå och titta på ett kors. Jag håller med. Och det finns ju så många olika korsformer. Över 400 stycken har jag hört. Va? Är det sant? Över 400? Ja, det är väldigt många. Egentligen är det inte så konstigt eftersom korset är själva sinnebilden för kristendom. Ja. Ska vi inte ta reda på lite mer om korset idag? Det tycker jag. Du som tittar, du har säkert sett massor av olika slags kors. Det är inte så konstigt, för det är en av världens mest igenkända symboler. Märkligt nog så var ju korset ett avrättningsredskap. Och den har blivit den tydligaste bilden för kristen tro. Vi känner till att Jesus dör på korset och han dör för alla människors skull och tar på sig vår synd, det som vi har gjort fel. Och sen uppstår han på tredje dagen. Och när man ser på korset så är det de här två olika teologiska grundtankarna som man kan ha i åtanke. Jesu korsdöd och att det är Jesu Kristi segertecken. Ordet kors kommer från latinets crux. Det betyder påle. Samma ord på grekiska är stavro. Och det var ju från början en påle med en tvärbalk över. Det finns som sagt massor av olika korsformer. Och de har lite olika delar som de lägger fokus vid. Jag skulle säga att den vanligaste korsformen, det är det här raka korset. Korsarmarna är olika långa och det kallar vi för det latinska korset. Det grekiska korset, där är korsarmarna lika långa. Och det ser vi här, på det här processionskorset. Och ett processionskors, det har man i processionen i gudstjänsten. Ja, och i olika kyrkliga processioner. Det är inte så vanligt här i Sverige, men om vi tittar på våra systerkyrkor runt om i världen så kan man se det. Och när korset kommer in så reser vi oss upp. Ja, och det är för att korset är en Kristus-symbol. Precis som andra delar som man har med sig i processionen, till exempel nattvardsgåvorna. Okej, så man reser sig inte för att den fina prästen kommer in? Nej, det vore för något. Nej, och korset här framme i Kista kyrka, den har ju sin grund i ett latinskt kors. Men ibland så ser man ju ett kors där Jesus finns kvar på korset. Är det katolskt? Jaha, du tänker på ett sånt här kors som man till exempel, ja vi kan se det till exempel i Spånga kyrka. Häng med! Ja, då har vi kommit till Spånga kyrka. Och här har vi ett krucifix. Ett krucifix är ett kors där Jesus finns kvar. Och här i Spånga så har vi ett gotiskt krucifix. Och det betyder att Jesus finns kvar på korset och man ser att han lider. Ett lidande krucifix. Vilket var mer vanligt under medeltiden. Sen finns det också segerkrucifix, det så kallade romanska krucifixen. Och där framställs Kristus som konung och segrare över döden. Det är ju ganska olika teologiska aspekter som man lyfter fram då. Ja, verkligen. Och just det gör det rätt spännande när man kommer in i en kyrka för att se vilken typ av kors eller krucifix hade de då när de gjorde den här kyrkan. För det säger någonting om vilken teologi som var rådande då. Sen vill jag också visa dig det här, Johanna. Har du sett ett sådant här kors? Ja, det är ett uppståndelsekors. På uppståndelsekorset finns inte Jesus kvar. Han har lämnat och man ser hans siluett eller som en utskärning i korset. Och igen är det en annan aspekt av Jesus som lyfts fram. Här
så är det glädjen och segern över döden och Jesu gudomlighet. Han har lämnat lidandet och döden. Och vi ser spåren av honom, även om vi inte längre kan se honom själv. Jag blir så nyfiken på att lära mig mer om kors. Ja, jag håller med. Lite kyrknörd är man i alla fall. Ja. Hörrni, tack så mycket för idag. Hej då!